Hej allihopa, nu är jag tillbaka med en ny live. Woohoo! Förra gången blev lite kaos, men vi bortser från den. Nu undrar jag säkert vad jag har på mig, och det är Eriks hoodie som jag lånade från hans skåp otillåtet. Den är lite stor, men vad förväntar man sig? Varför i helvete har du min hoodie på, din dumma fitta? Oj, oj, oj. Hårda ord. Nej, men ni behöver inte vara oroliga, det är en speciell jargong som bara jag och Erik förstår. Han är inte så farlig egentligen. Tuffing. Just det, jag kommer att tänka på en sak. Eller jag har tänkt på det ganska länge, men ni vet Julia Ringblom. Liksom, varför är hon ens känd? Det enda hon gör är så här, prata smink och tjejproblem, sånt som inte ens är riktiga problem. Liksom, det borde varit jag. Nej men, så ska jag inte säga, men ni fattar nog vad jag menar. Har du några diagnoser? Alltså, inte på papper, men... säkert massor. Alltså, jag har ju typ så här aggressionsproblem. Ja, alltså det är svårt att förklara, men ja, det har jag. Och så kolla, det här är egentligen ett örhänge. Men det går... Jag kan typ ha det som armband. Vänta. Så, kolla. Helt sjukt. Fy fan, vad pick me. Alltså, på riktigt. Bara för att jag inte är liksom exakt som alla andra så ska jag bli kallad pick me. Alltså, nej. Ni tjejer som säger så, ni bara avundsjuka. Förlåt, men usch.